Uppgift 12, så har Oskar förenklar x dividerat med x upphöjt till en halv till ruten ur x. Gör han rätt, motivera ditt svar. Ska vi ta. Om det är division så har vi... Oj, jag vill inte ha röd, Det blir tokigt för er. Ska vi ta orange istället. så har vi x dividerat med x upphöjt till en halv. När det är division så kan vi ta differensen, eller skillnaden. x, upphöjt, x är samma sak som x upphöjt till 1. så har vi 1 minus en halv. Differensen av exponent, förlåt jag har inte gjort klart min. Den x där uppe kan man skriva som x upphöjt till 1. Så när det är division med samma bas, då kan man subtrahera exponenterna eller leta efter differensen av exponenterna. Så har vi x upphöjt till en hel minus en halv så det blir en halv. Och vi har sagt X upphöjt till A dividerat med n är exakt samma sak som X upphöjt till eller en ruten ur. Den har vi gått igenom i, i, uh, i min genomgång innan. Och Den här är, om vi omvandlar X upphöjt till en halv med ruten ur det är egentligen x med andra ruten ur. Men här, i, här i, i matematik, vi skriver inte när det är två. Bara när det är två, så vi skriver inte. Vi skriver istället så här, ruten ur x. Så Oskar har förenklat rätt.